flödar vin, öl och mjöl. Idag ska Erik den 14 krönas. Men bara några år senare ska hans tid som regent leda till en tragedi. Precis här, på borggården på Uppsala slott. År 1567 är Erik orolig. Det sprids rykten om en hemlig kupp med mål att avsätta kungen. Kung Erik kallar till ett möte. Nu ska upprorsmakarna straffas. Adelsmännen Svante, Erik och Nils Sture mördas. Så ser den ut. Uppsala slotts historia. Fylld av kontraster. Uppgång och fall, krig och fred, fattiga och rika. Men vi börjar från början. Gustav Vasa och hans söner har beslutat att bygga en borg på Kasåsen i Uppsala. I staden finns redan den mäktiga domkyrkan stor nog att rymma hela stadens befolkning. Nu ska även kungens makt befästas. Och nog lyckas de. I Uppsala slott firas kröningar av Sveriges regenter i nästan 150 år. Alla utom en. Men henne återkommer vi till. 30 år efter Erik den 14:s kröning förbereds det återigen för gäster på slottet. Kyrkan i Sverige har varit protestantisk och lytt under den svenska kungen i mer än 60 år. Men nu ska en ny kung krönas, katoliken Sigismund, och prästerna är oroliga att han ska återinföra katolicismen i Sverige. Beslutet fattas innan den nya kungen ens hunnit resa till Sverige. Landet ska förbli protestantiskt. Det ska inte bli sista gången en konflikt mellan de två religionerna får sin upplösning i Uppsala. 60 år senare, 1650, kröns drottning Kristina, Sveriges första kvinnliga regent. Hon har sedan barnsben uppfostrats till att bli kung, och riksrådet har slagit fast att hon ska respekteras som om hon vore man. Men hon ska fortsätta att vara kontroversiell. Även efter sin kröning. Kristina vill svära sin tro till katolicismen. Den religion som hennes far och farfar kämpat så hårt för att göra sig av med. Och som nu är förbjuden. Hon måste välja mellan sin religion och sin tro. Den 6 juni 1654 avsäger sig Kristina tronen. Och redan morgonen efter ger hon sig av mot tron. Katolicismens hemstad. En skandal som startar på Uppsala slott, men som ska ge eko i hela Europa. Femtio år senare, år 1702, vaknar Uppsala av ro i natten. En brand har brutit ut och spridit sig genom staden. Vid klockan 6 på morgonen når den till slottet. Innan branden slocknat har slottet skadats svårt. Det som följer är en svår tid för såväl slottet som staden. I flera decennier förblir slottet nästan oanvänt. Men det betyder inte att vi kan räkna bort Uppsala slott. Nej, det ska resa sig ur askan. En vinterdag klubbas beslutet att Uppsala slott ska byggas upp igen. Och 18 år senare, 1742, står det på plats. Det rödrosa slott som ska komma att bli en viktig siluett i Uppsala. Det ska fortsätta att vara ett kontrasternas slott. Här bor och verkar landshövdingar, men inom samma väggar sitter människor fängslade. Ett slott som från början byggdes för krig, men också är barndomshem för Dag Hammarskjöld, som senare blir FNs generalsekreterare och är en av dem som lägger grunden till ett fredligt Europa. Men historien slutar inte där. Den fortsätter skrivas. Än idag dukas det upp för fest i Uppsala slott. Här anordnas ceremonier där nya svenskar firar sitt medborgarskap. Här säger glada far ja till varandra och firar sin kärlek. Och i grönskan utanför skålar ungdomar varje år till vuxenheten.
Slottet är en plats för kunskap och gemenskap, konst, kultur och fred. Idag och i framtiden.